Då tittar jag på den här punkten, ligger den här punkten på grafen till den här funktionen y är lika med 5 plus 2x. Det jag gör är att jag tittar på vänstersidan här då och sätter in värdet för y som är då 1 och så tittar jag på högerledet och så, sen så sätter jag in minus 2 då istället för x så då får jag 5 adderat med 2 multiplicerat med minus 2 är lika med 5, subtraherat med 4 som är lika med 1. Så vänsterled är lika med högerled. Så den här punkten ligger alltså på grafen. Så svar. Punkten C ligger på grafen.